Först och främst, Patrik, vad gör RedSense Medical? Vi gör ett övervakningssystem för framförallt dialys, där vi använder fiberoptik för att övervaka om nålarna som använder dialys rör på sig och har åkt ut under behandlingen. Åker nål ut så kan det ge en ganska katastrofal effekt. Så här, maskinen pumpar ut blodet i luften istället för i kroppen. Vi övervakar det. Ni använder av en försäljningsstrategi där ni bundlar ihop er produkt RedSense med dialysmaskiner. Vad är fördelarna med det här? Ja, precis. Dels säljer vi den standalone givetvis. Fördelen med att sälja den tillsammans med en dialysmaskin det är att vi tar fram ett system nu tillsammans med en dialysmaskinstillverkare där de är kopplade ihop. Så om vårt system larmar, då stänger pumpen på dialysmaskinen. Det vill säga dialysen pausar. Och då slipper den här effekten att blodet fortsätter pumpas ut. När det är standalone så stannar ju inte maskinen, utan då får du bara ett starkt larm. Så det är klart det är mycket bättre att bundla ihop det med en dialys och stanna dialysen. Det är det ena. Den andra är att dialystillverkarna har ju andra resurser och andra ingångsvinklar till kliniker. Och när vi bundlar ihop dem så åker vi ju med deras försäljningsstruktur också. Och vi har en hel del disruptörer som har både då den maskin vi jobbar med och vårt system. Och när de bundlar detta då vinner de ju upphandling på ett annat sätt. Det visar exempelvis vi vann nu i Italien nu i höstas. Även i Holland har vi vunnit just på den här bundlingen och även i UK. Och vi är med nu i ett antal upphandlingar där de har bundlat ihop produkterna. Så för oss ser det ut väldigt bra ut. Framförallt i Europa det har gjort. Du är inne lite på det, men hur upplever ni efterfrågan på marknaden för just det här? Den är ökande. Det har varit långsamt. Det som har hänt, och det är mycket vi som har gjort, det ökar medvetenheten för den här typen av problem. Inom dialys kan man säga att det är tre stora problem. Det är felmedicinering, det är felhantering av produkt och så vidare. Och sen är det då att nålen åker ut. Och det gör den inte på grund av sjuksköterskan, läkaren eller för den dialysmaskinen, utan det sker av olika orsaker. Och det vi då tillför är att dels konstatera att problemet sker och det är förvånansvärt vanligt och dels nu finns det sätt att upptäcka det. Och den medvetenheten har ökat väldigt mycket. Och det vi ser i Europa nu då, det är att en hel del upphandlingar, igen refererar tillbaka till exempelvis den vi vann då tillsammans med vår distributör i Italien, där det här är med på utvärderingskriterierna. Finns det ett system för att upptäcka om nålen åker ut, ja eller nej? Finns det då det så får man lite fler poäng och större chans att vinna upphandlingen. Ni har även nyligen delat med er av positiva studieresultat avseende tillbehöret RedSense Clamp. Kan du inte berätta lite mer om den här produkten och var den ligger? Absolut. Den kom fram i en diskussion med en ledande nefrolog inom hemdialys från Toronto, världsledaren utav, som tyckte just på det jag sa innan att när larmet går så stannar ju inte maskinen. Finns det inte sätt att vi kan göra det här generiskt så det inte behöver bero på vilken maskin den är kopplad till utan det kan ske för alla då. Diskutera lite hur man kan göra det här och komma på ett sätt hur man kan lösa det. Helt enkelt trycker till blodslangen så att då ökar trycket i maskinen och stannar maskinen. Pausar helt enkelt. Då utvecklade vi en apparat som kunde göra just detta. Testade den på det här sjukhuset i Toronto. Och konstaterade då att det funkade alldeles utmärkt. Patienterna var nöjda med det. Och då tog vi då beslut att vi får gå vidare till nästa steg. Och det är att göra en produktionsfärdig produkt. Det vill säga en som kan användas enklare. Det är klart när man tar de här första modellerna så är det inte helt självklart att använda. Det blir ju så givetvis. Och det är det vi tittar på nu och hoppas att ha någonting klart mot slutet av året i alla fall. Under året så presenterar ni en ny teknologi inom sårvård. Kan du berätta om det? Absolut. Vi gör med ojämna mellanrum, var tredje och femte år, att vi går igenom vad är det vi gör och vad kan vi göra bättre. Och nu senast så ställer vi frågan lite vidare. Kan vi upptäcka blod inte bara från en punkt, så här ingångshålet där nålen går in, utan kan vi göra ut helt bandage exempelvis. Och det kom fram till det och det går visst att göra. Det var inte självklart men välkom på hur man gör det. Så har vi nu ett system där vi tar en fiber in, ljusfiber in, kan dela upp den över vilken storlek som yta som helst i princip och upptäcka blod var den är. Det fina med den här teknologin var att vi upptäckte att det inte bara blod vi kan detektera, vi kan upptäcka tryck, temperatur, biomarkörer, magnetfält, alltså en hel lång palett med andra fysiska enheter vi kan upptäcka, vilket öppnar ju enorma möjligheter inom sårvård generellt. Ser ni det här som en stor marknad på sikt?
Sovvård har ju en marknadsstorlek ungefär på 18 miljarder dollar worldwide. Om man ser på avancerad sjukvård, vilket är, eller sovvård som det här skulle vara, så är det ungefär 10 miljarder dollar. Så det är klart, om vi kan finna en nisch där så finns det ju en enorm potential för detta. Och det vi gör då, det är att vår produkt, man kan kalla det för ett nätverk av fiber, blir en del i ett vanligt mandat som Mölnlycke gör exempelvis, eller 3M för att nämna två stora firmer. Så det blir ett lager till då i deras bandage, vilket är ganska lätt att implementera när man väl kommer dit hän. Dock är det ju 2,5 års utveckling och en hel del kostnader som är med detta, vilket vi då inte idag har allokerat i bolaget. Avslutningsvis, vi blickar lite framåt. Vad ligger fokus 2019? 2019 fokuserar vi på att fortsätta det vi gjorde 2018, det vill säga hemdialys i USA. Det är där vi har haft vår tillväxt. Den kommer fortsätta 2019. Så där har vi vårt huvudfokus. Sen kommer ju då även till den här bundlingen som vi kallar det då, tillsammans med det andra dialysföretaget. Det började se effekterna av det redan 2018, men vi tror att det kommer att se mycket mer under 2019 och 2020. Så där har du fokus. Tusen tack, Patrik. Tack så mycket.